Veckopeng. Ja, det här är ju ett kärt ämne, men inte helt lätt i dagens värld när såna här riktiga kontanta pengar inte används lika mycket. Utan istället är någon mobilbank, swish, kort. Ja, det blir ganska diffust det här. Det viktigaste att ni tar ett snack om där hemma tycker jag är dels förstås, hur stor ska veckopengen vara? Är det 10, 20, 30 kronor, vad vet jag? Men framförallt också, vad krävs av ditt barn för att den här veckopengen ska bli verklighet? Det kanske handlar om att bädda sängen, ställa in disken eller packa träningsväskan eller gympapåsen. Ja, det här måste vara infriat för att veckopengen ska betalas ut i sin helhet. Och du kan ju också då förhandla om kanske en extra bonus om du som barn hjälper till med något större. Som till exempel att klippa gräset eller måla staketet på sommarstugan eller hänga tvätten. Det här måste du också säga, vad är det värt? Så ta det här veckopengssnacket där hemma en gång för alla. Och som vanligt, lycka till med pengapeppen!